13.33 eh, A och B igen. Då. Och vi börjar med A. Vi ska ha en penna bara. Så har vi A. Vi har 2 X. Om jag ska eliminera X så multiplicerar jag den här med negativt 2. Eller hur? förstår det. Så det här är 2x minus 8y plus 12 är lika med noll. Så har vi negativ 2x adderar med 24y 24 i och sen 16-produkten blir negativ 16. Så so den här blir noll. Och har vi ay, så här. Så har vi 16, positiv 16y. Och den här blir negativ 4, är lika med 0. Och där har vi med 4, och vi med 4, så får vi 0 där. Så har vi 16 är lika med 4, 16 menade jag. Det vi där med 16, det vi där med 16, så får vi y är lika med en fjärde där. Nu ska jag eliminera i istället. 8i plus 12 är lika med 0. Har vi x minus 12i plus 8 är lika med 0. Plus 8. Om jag multiplicerar den här med 3. Eller negativ 3 kanske det är bättre. Negativ 3 och den här multiplicerar jag med 2. Så att jag får negativ 6x och då blir det positiv 24i och sen negativ 36 är lika med 0. Den andra blir det positiv 2x och sen negativ 24i och sen positiv 16 är lika med 0. Då är det noll. Så har jag negativt 4x. Vad blir den här nu då, 0? Negativt 20 jag är lika med 0. Adderar jag det med 20, adderar jag det med 20 så att den här blir 0, så har jag negativt 4x jag är lika med 20. Du adderar med negativt 4, du adderar med negativt 4. Ah, det är... Jo, det blir rätt. Det x är lika med negativ 5. Jag trodde det skulle vara... Jag trodde jag hade gjort lite fel där, men det var inte det. Så att x blir det. Negativ 5 och y e blir en fjärde. Där. Vi fortsätter med b. Som ni ser här nu. Eh, Antingen förlänger man eller förkortar man. Okay. Så Ni kan förkorta naturligtvis. Så om jag förkortar 2,1 med, med 0,3. Oh, därför jag har jag positiv där redan och jag har negativ här. Så blir jag, jag kan eliminera I då. Så här är b, så har jag 0,5 Z adderar det med 03 i Så där är det här med negativ 6 är lika med 0. Så har vi 0,3z och sen negativ 03 i Och sen positiv 1,2 är lika med 0. Alltså 4 multiplicerar med 0,3 är 1,2. Så att den här blir 0. Så har vi 0,8 i z. Den här blir... Vad blir det? 6,0. Minus 1,28. Den här blir 5. 4,8. eller lika med 4,8. Nej! Förlåt, förlåt, förlåt. Nu är jag... negativ 4,8 eli 0. Att vi med 4,8. Att vi med 4,8 så so att det blir här det är 0. Så so har vi 0,8 z eli 4,8. Och det är 6. Om man dividerar det med, de med 0,8. 0,8. Det är samma sak att Om man förlänger det med 10 så det är det samma sak. Att vi dividerar 48 med 8. Så är det 6. Nu ska vi eliminera z stället så har vi 0,5 z. Plus 0,3 z. Minus 6. Är lika med noll. Jag tror det är för lite. Tjockleken ska vi ta. Så. Och sen vi har z. Minus... Och det här är 0,3i. Här. Eh, jag ska bara ta bort min högtalare z minus i plus 4 är lika med noll. Då måste vi multiplicera den här med, förkorta med negativ 0,5. Så att vi har 0,5 z och där den 0,3 i minus 6 är lika med noll. Och då har vi också negativ 0,5z, vi ska eliminera det ju. Och sen negativt, ah, det blir 05 i. Och sen halva på 4 är negativ 2, är lika med 0. Och då har vi, den här är 0 nu, 08 i minus 8. Negativ 8 är lika med 0. Adderar vi med 8, adderar vi med 8, så har vi den här som är 0 nu. Så har vi 0,8i, är lika med, åtta. med 8. Dviderar vi med 0,8 dviderar vi ot med 0,8 förlänger vi med 10. Då har vi Åtta är tio. Så har vi Z. RnB använder I. tio. Z är lika med 6.